skiten skulle komma idag, för det blir liksom, det blir så tråkigt. Men jag har också upptäckt att de kan inga fler ramser. De har kört samma ramser de senaste 8 åren. Och det är skönt att få kallas för nassesvin av människor som inte känner mig. Jag brukar säga som coach att jag vill gärna ha ett samtal med människor för att lära känna dem. Och då blir det här att man blir överraskad. Jaha, jag trodde du som är klädd så där var som där. Men du är ju riktigt trevlig. Kör. Det handlar om att ha nyttiga idioter, tysta debatten. Men det som är mest påtagligt denna dag är att vi står på Sveriges nationaldag med svenska flaggor och de kallar oss för nazister. Där. Ja, nu har det lite bättre ljud. Som jag sa, det är ganska påtagligt att just på våran nationaldag så ser vi vilka de största Sverigehatarna. De står där uppe. Så jag säger, flyget väntar på er. Bye bye, see you never. Nu visar det sig att 7 av 8 riksdagspartier vill ge mer makt till EU. Det är bara SD som står utanför och självklart vi. Man har samtidigt då räknat ut att ungefär 60% av de beslut som fattas i kommunerna beslutas i EU. Och nu vill man lämna över ännu mera. Och det är de vakna som ser att det är globalisterna som trummar på. För man pratar ju om att man ska ha världsherravälde. Ingen ska äga något, alla ska känna sig lyckliga ändå. Och problemet är ju just att människor är så skrämda till tystnad. Men min fråga är, vem ansvarar för dina barn och barnbarns framtid? Idag har vi som ändå jobbar med säkerhet inom polis tunga siffror på hur det ser ut. Och det är just det här med att kriminaliteten fortsätter att eskalera medan man fattar en massa beslut. Ska man nu lägga de besluten i EUs händer så hamnar de ännu längre bort, tar ännu längre tid. Och jag vet inte hur många som behöver drabbas för innan det blir att folket vaknar upp och inser att vi står inte ut med det här längre. EU lovade oss handel och säkerhet när vi valde 94 och gick ner 95. Vi tackade tack och lov nej 2003 till euron. Vi har all möjlighet att påverka genom att det är nu väldigt jobbigt i de där leden när det är plötsligt en väldigt kraftig högersväng över hela Europa. De som följer debatten ser att man försöker tysta tyskarna från Europa befrielseramser. Man försöker sno allt land från bönderna. Man jobbar hårt på den här agenda 2030 som jag har motionerat om i kyrkomötet och är väl insatt i. Och det är en agenda från helvetet. Och EU är högst medskyldig till att det här trummar på. För det är samma människor. Vi har ju Ursula von der Leyen som sitter och vill bli omvald. Förra året utredde de henne för korruption i samband med vaccinföretagen. Sen har man lagt våta filtar på det. Det är ingen journalist, för de är också ägda, som tar och gräver hur vad var det som hände egentligen. Utan man låter dem komma fram och posera och säga att nu ska jag sitta som ordförande igen fast jag är korrupt. Och vi har fått nog av korruption i det här landet. Det blir hårklyveri nu innan valet. Jag har sett trollfabriksdiskussionerna, avledningsmanövrar. Men till slut var mainstream media, bland annat Aftonbladet, tvungna att gå ut och berätta att sossarna har lagt ner miljoner på egna trollfabriker. Men man pratar inte så högt om det, utan man pekar åt ett håll hela tiden. Nästa debatt är det här med pågående folkutbyte. Och jag säger bara, ni som lever i verkligheten, ni ser förändringen vecka för vecka, månad för månad.
Vi som växte upp i ett land där man faktiskt kunde följa Monica Zetas sång Sakta vi går genom stan utan att bli rånmördad. Den känner vi igen. Vi vet hur det har varit, men vi har också sett förfallet. Jag har sett det sedan 80-talet. Och jag har flaggat sedan 88-89 för att vi är på väg någonstans. Här står jag nu 2024 och bara inser att ja, det ser likadant ut. Det är bara det att den där skaran minskar. För 5-6 år sedan så var de flera hundra. Nu kanske det är 40 stycken som står där uppe. Men ett ledarskap handlar om att skapa ett bättre tillstånd. Och jag tror att ni som är vakna kan se att tillståndet, ekonomin, tryggheten, allt det här har ju inte blivit bättre. Men ni har fortfarande anledningen till att människor inte tar sitt eget ansvar. Att det är jag som är ansvarig för mitt liv, mitt lands framtid. Ska vi bara föda barn och säga hoppas det går bra där framme utan att själva vara engagerade? Det finns inte i min värld. Det ska inte finnas i er värld heller. Utan vi behöver våga stå med stålrygg. Inte med syltrygg. Inte skylla på att ja, men min arbetsgivare kanske straffar mig om jag säger att det pågår väldigt mycket våld i det här samhället och jag tror mig veta vilka det är som står bakom det. Alla ser nu. Alla ser. Jag bor själv i ett PK-fäste på Södermalm. Och jag har sett utvecklingen de senaste åren. Senast igår kom det fram en kille och bara hej, jag vaknade morgon för några veckor sedan och insåg att jag ljuger så bra. Så kan jag få en kram och jag började kolla lite på alternativmedia. Och det är ju faktiskt som jag själv tycker. Men jag har ju inte vågat erkänna det för då blir min mamma och pappa så arga på mig. Och det är så debatten går. Ni som är vakna kommer slippa lida. De som sover kommer att få lida. Väckarklockan smäller på så högt som man behöver för att vakna upp. Var stolt över själva att ni har vakna sinnen. Att ni vågar samlas för det ger synergi. Och nu har vi ett avgörande val. Ni kommer ihåg Eurovisionslagen. Jag tänkte bara, om det går likadant i EU-valet som det gjorde på Eurovisionen. Det vill säga, juryn gav sina röster och hela folket röstade tvärtom. Och jag tänkte, det här är skitbra. Se SVT sitta den tionde och se alldeles släkta ut i ögonen så här. Fan också, högervindar. Nu måste vi attackera högern ännu mer för det har ju funkat så bra tidigare. För varje gång de har kört sina attacker så har vi sett, i alla fall SD i det här fallet som sitter i riksdagen, de har ökat för varje mobbinggrej, varenda anklagelse. Och det är precis likadant med överallt, folk ser mer. En majoritet av Europas befolkning vill ha mindre invandring. Tidögänget sitter med sina utredningar om att utreda medborgarskap utanför EUs gränser. Men det behöver gå snabbt, för det brinner nu. Vi har inte tid och så här, ska vi utreda om vi har någon brandkår? Om de ska spruta vatten på elden, om det är effektivt i 15 månader. Vi har inte tid med det. Så jag hoppas ni och många där ute har röstat med hjärtat och vågat ta steget till att vi behöver en kraftfull förändring. Och vi behöver markera mot politikerna som är så medskyldiga. Att vi inte ställer upp på det här haveriet längre. För vilken styrelse som helst hade fått sparken om företaget hade gått så här dåligt. Ja, jag tycker synd om de här stackarna som står och skriker. För att de kommer om ett par, tre år inse så här fan också. För vänstern funkar så. När de inser att de har fel, då tystar de och försvinner. Och så kommer de ny hjärntvättad som kör samma ramsa. Men jag vill avsluta med att tacka er för att ni är här. Önskar er en nationaldag med hög energi. Och låt oss rocka fett och hålla fanan högt hela dagen. Tack ska ni ha.
gånger. Sverige ut ur EU. EU ut ur Sverige. Dags för den andra svexit. Sverige ut ur EU. Om ni håller med mig. Om ni vill rösta på det mest kraftfulla självständighetspartiet nu på söndag. Så gå då och lägg er röst på Alternativ för Sverige. Vi kämpar för svensk självständighet. Vi kämpar för Sverige ut ur EU och för EU ut ur Sverige. Amen.